personer. Så, välkomna in. Ja. Ja. Två håller i det så länge. Topp. Lägg in i fickan. Lägg in här så. Stoppa den här. Nej, vänta. Jag prinsar till det. Jo då. Ska vi åka flygande mattan också? Okej, men jag tänkte aldrig åka. Den ska vi åka, flygande mattan ska vi åka. Oj, det är kepsen! Kepsen bakom! Hur många är ni? Tre. Ja, då får jag be er vänta nedanför trappan och sen när folket går ut då får ni komma in. Vad kepsen? Nej, ja. Jag tänkte att det är jag. Okej. Det är stick, men det är lite mage. Pappa, kan vi ta en liten ben som vill ha fått lite mer flak? Nej, det går inte. Och gå en fist. Så. Väskan får du lägga på där. Kan jag ta den så här? Du måste lägga den där, det är för säkerhetsfall. Den här också? Ja. Ingen som tar den på sig. Så. Och sen sitter den tillräckligt tight på armen. Mm, ja, ja. Det går inte att spänna till lite, eller? Ja. För annars får du inte ta med den. Så. Om du korsar benen, ta fram dem. Ska jag försöka... Så. Jag får ingen plats, pappa! Pappa, ta dem. Nej, de kommer ju att gå. Pappa, du kommer tappa dina glasögon. Det tror jag. Jo. Ja, om du tar dem från mig så kommer jag ta dem. Hur vet du, de kommer inte gå av? Klara, färga, gå! Nej! Konstigt. Pappa, man känner två gånger. Det var lustigt. Ja. Men inte mig. Ja, det var konstigt. Det var häftigt.